Välkomna till Sagan om Isfolket-podden, avsnitt 42, Lugnet före stormen. Jag heter Dan och med mig har jag Anna. Hej Anna! Hej Dan! Hej! Ja du, den här stormcirkusen, den var ju intressant. Ja, jag känner snarare att det här är lugnet efter stormen för att det kändes svårt att komma igång igen efter Demonernas fjäll. Det var exakt min känsla. Jag hade väntat mig att vi skulle fortsätta surfa på den här euforin i Demonernas fjäll. Och sen så kändes det lite platt fall efter ett tag. Ja, jag hade inte insett riktigt hur mycket Demonernas fjäll fortsatte i den här boken. Jag tror vi nämnde det i förra avsnittet, men oj vad mycket Demonernas fjäll. Det var ju en halv bok till. Ja, men det grep mig inte lika mycket som sist, vilket är jättekonstigt, för om vi tittar på det så får vi reda på massor mer intressanta, spännande saker och vi får nya input, vi får reda på nya plotlines. Men jag blev inte fångad. Faktum är att jag blev lite fångad av det, för att den biten av boken var lättare att läsa än den andra, tyckte jag. Men Rune höll ju låda otroligt länge. Väldigt länge. Och jag hade lite svårt för en del av hans lådhållande. Men inte på grund av honom, utan på grund av andra orsaker. Men det tänkte jag vi tar när vi kommer dit. Okej. Mm. För vi börjar ju liksom boken direkt egentligen med... Eller först får vi träffa den här dödssjuka irländaren Morahan. Ian Morahan. Ian Morahan. Som verkar jättetrevlig, jättesympatisk och jättefin. Ja, jag tycker mest han är döende och man tycker synd om honom, men hans personlighet tycker inte jag framkommer i den här boken riktigt. Jag vet inte, jag fick ett mycket uppfattning om honom på hur han hanterar det här beskedet, att han faktiskt har så lite tid kvar att leva, att han verkar väldigt, ja men han verkar driven, han verkar beslutsam, men samtidigt så hanterar han det här stora beslutet. Jag vet inte, men jag gillar honom. Han är stoisk inför sitt öde. Väldigt stor. Ja, det är en gripande historia, det är ju. Och att han ska liksom åka dit som hans mamma kom ifrån och se det en gång till. Ja. Eller se det för första gången, men hon fick inte se det. Nej. Jag vill ju veta mer om honom. Och det är ju bra. Men det är snällt en konstig inledning, för sen så slungas vi ju raka vägen tillbaka till Demonernas fjäll. Ja, det var som att det fanns med i inledningen just för att bevisa att det här är inte Demonernas fjäll 2. Ja, att få en liten sån här, vad säger man, intro och inte bara direkt gå på det stora avslöjandet som vi får här, som vi kanske listade ut i förra boken, just att Rune faktiskt är Alrunan. Ja, nu kan vi vara öppna med det. Rune är Alrunan. Ja, om någon hade missat det och inte räknat ut det, så det är här vi får reda på det. Och det är ju stor folkfest och kramcirkus och allting. Och sen ska ju Rune få berätta om sin historia. Och det här såg jag fram emot jättemycket. För det är ju som Tula sa i Demonernas fjäll, och som hon säger här igen, att det finns en person eller individ som vet hela isfolks historia från början till slut. Och det är ju Rune. Så jag var jättepepp. Och sen så blev jag lite besviken. Varför blev du besviken då? Jag vet inte riktigt. För det är ju gripande att läsa om Runes historia. Särskilt när vi får reda på att han är den allra första Alrunan någonsin. Att han är skapad av Gud i Edens lustgård. Som ett slags prototyp till den första människan. Och sen blir han utslängd. Det är jättespännande, men jag vet inte riktigt. Jag grips inte riktigt av det, och jag tror att orsaken att jag inte grips i det är att isfolket själva kommer med små jädra sidokommentarer som gör mig helt galen. Ja, det gör de. För det är en jättestämningsfull berättelse, och jag får lite ont i hjärtat när Rune berättar att han, hur han kände när han låg där bortslängd och ensam utanför Edens lustgård och ingen ville ha honom. Och sen så kommer det in massa utläggningar om pagodor från Jonathan och historielektioner och underfundiga små kommentarer från André som måste sitta och sufflera allt in till moderna namntermer, och jag blir bara irriterad. Alltså, hur kan Jonathan stå där i Demonernas fjäll inför alla de här övernaturliga varelserna och ha den här utläggningen?
Och Dagobans fundament består bland annat av ett 20 cm högt lager av rubiner, 20 cm bergskristall och lika mycket koppar och lika mycket silver. I called severe besserwisser ton här. Och då tycker jag ändå att det är intressant att Margit väver in Sri Lankas historia, Ceylon som man sa förr i tiden. Ja, Edens lustgård ligger alltså på Ceylon. Ja, precis. Och jag tycker det är intressant eftersom jag har rötter i Sri Lanka. Ja. Men det stör mig väldigt mycket det här långa utläggningen som Jontan håller, för det blir ett sätt som den allvetande författarrösten kommer in och berättar om Sri Lanka. För er som inte vet det, Margit har varit på Sri Lanka flera gånger och skrivit lite grann om det och lyckats väva in det i en del av sina böcker när hon kan. Mm. Jag uppskattar det väldigt mycket på ett sätt. Men just i den här, när man läser om isfolket så här analytiskt och ska få ett intryck av runesberättelsen, så blir det en störningsfaktor för mig. För det stoppar upp berättelsen, det påminner mig om att Margit har varit i Sri Lanka. Hon låter Jonathan vara en besserwisser och, som du säger, stå i demonernas fjäll och berätta om hur jävla mycket kristaller ett fundament har. Bla bla bla, jag skiter i det. Jag vill veta vad Rune varit med om, inte vad historien ger. Jonathan ber ju faktiskt om ursäkt på slutet. Då tycker Rune, det är bara trevligt. Och så börjar han prata igen. Och så kommer han ner till, med handelsmannen kommer jag till Kina och därifrån till Silla. Och då hoppar André in, Korea! Ja, det är så här, fun fact för alla er som inte har koll på namn. Och Rune, du kanske borde ha koll på dina gamla namn. Så är det faktiskt Korea som Rune pratar om. Och det är också besserwisserigt. Och jag blir så här, ja men skriv Korea i så fall, Margit. Eller låt Rune säga att det som nu idag är känt som Korea. Eller för att André får hoppa in och vara så här släktforskare, andra som har koll på geografi och lite smartare än alla andra. Och jag kände att jag hade koll på att Silla låg i Korea. Det var ett av de tre rikerna som senare blev Korea. Men det var bara för att jag hade sett en sydkoreansk tv-serie precis som utspelade sig på 500-talet i Silla. Så att André kanaliserade mig där lite grann. Jag tänkte bara, Korea! Jag hade ju inte koll på det. Men det stör mig lite grann, för jag tänker mig att det här är ett sådant andaktsfullt ögonblick, så folk borde inte vilja bryta in i Runes berättelse. Nej. Om de inte har väldigt, väldigt bra orsak eller typ fråga, oh, vad innebär det här? Ja. Så det stör mig lite grann, och det gör att min läsning av hela Runes historia blir lite hackig, för jag är väldigt, väldigt involverad i den, väldigt känslomässigt där. Och sen slungas jag ut och sen får jag börja ett känslomässigt nysta min i det. Jag kommer till punkten där jag tycker det är asfräckt och sen slungas jag ur den igen. Det är en svår balansgång som författare att skriva ett sånt här stycke där det bara är exposition. Liksom, där vi ska få höra allting som Rune har att berätta. Och då vill man stoppa in lite dialog för att bryta upp det. Ja, jag tänkte precis fråga dig om det, för att jag inser att det här är ett författardrag liksom, att göra så här. Men då vill jag fråga, hade det kunnat göras på något annat sätt, tror du? Förmodligen hade det kunnat göras. Jag är lite imponerad av att hon har lyckats hålla alla de här detaljerna ut ur resten av historien. Mm. Att den här biten blir så väldigt lång. Mm. Och den blir ju ny också. Ja, verkligen. Det är nästan ingen upprepning alls. Vi får lära känna Teinosuke lite mer. Åh, blä. Och Tengil den onde väldigt mycket mer. Mm. Jag älskar ju stycket där Shira och Runa tillsammans går igenom källorna. Ja, det pratade vi om i avsnitt 17. Hur, ja. Hur det gick till när Tengil den onde gick igenom. Ja, och här får vi det ju svart på vitt verkligen. Hur det gick till när han gick igenom prövningarna. Vilka rum han testade sig i. Vart det gick, höll på att gå på röven för honom. Och det här är så fascinerande, för att det här hade kunnat vara ett helt svart hål annars, eftersom Margit själv säger att nej, men han fick inte ta med sig Rune, men i och med att andarna var där så kan de återge det för Rune, vilket är jättebra. Och jag tycker det är snyggt att hur Margit flätar in Tarangai i det här hela, i och med att andarna faktiskt varit och pratat med Rune och gett honom en specifik uppgift. Ja. För annars hade det blivit jätterandom att Rune skulle ta det beslutet själv, eftersom han, trots att han är prototypen för människor, faktiskt bara är en rot. Mm. Vad tyckte du var det mest spännande i Runes historia? Nej, men det var nog när Tangil skulle genom demonernas fjäll. För det hade man ju funderat på så mycket. Mm. Hur det gick till och vad det var som
vad det var som fick honom att faktiskt nästan inte klara det. Här får vi reda på en av grejerna. Ja, vad var det då? Att han fastnade i det här stora stenrummet, grottekvarnen. Ja, just det, för att man var tvungen att vara smart. Ja, smart och tålmodig. Han bara, vad ska stenarna göra med dig? Åh nej, krasch, boom, bang! Höll på att bli typ splattmos. Men sen så får vi reda på att det var någonting som hände i det sista rummet där han mötte alla som han ofrivilligt sårat. Eller där Shira skulle möta alla som hon ofrivilligt sårat. Men att Tengil den onde då skulle möta alla som han ofrivilligt varit snäll mot. Och där säger hon att där höll det på att gå fel. Men han vet inte varför, men han säger det på ett sånt sätt som för alla som är på, i demonernas fjäll. Och även för alla som läser hintar om att han vet varför, men han vill inte säga det. Spännande. Jättespännande. Det ger lite dimension till Tengil den onde att faktiskt inte få reda på alla hans svagheter. För det hade varit så otroligt platt upplägg, känns det som. Ja, sen kan man ju reflektera över att Tengil för folket åt helt fel håll. Det är så här, hade de bara gått söderut? Ja, vad är det han vill uppnå egentligen där? Ja, man vill väl dra vidare till något ställe som är bättre. Ja, men varför norrut? Ja, det är ju helt onaturligt, för att det krävs ju inte mycket tänkande för att förstå att det måste vara bättre att gå söderut. Ja, precis. Och också jag tänker mig att en färd över den ryska tundran måste vara otroligt påfrestande. Ja. Och att bara då... Det känns ologiskt att de skulle gå så långt. Och de håller ju sig i det här som jag kallar istäcket, alltså norr. Där det är för jävligt och kallt och ingenting är vackert. Och de fortsätter ändå gå. Det är... Jävla Tengil den onde alltså. Han är ju inte den smartaste kaninen i korgen. Nej. Och Nidaros är alltså Trondheim. Mm. Så vi är tillbaka i där vi började sången. Ja, och det är ju jättefascinerande. Och att vi här än en gång får bekräfta att Tengil den onde inte tycker om kyrkan. Och att det liksom började här liksom med Nidaros. Och han bara, nej! Usch! Blä! Mm. Alltså Rune är ju fantastisk som lyckats med det här under årens lopp att faktiskt stoppa Tengil den onde för att ta sig ur dalen. Men jag vill också poängtera liksom att här är ju, vi får reda på lite mer om liksom just resan till Norge. Och det som är intressant i Runes perspektiv är ju också det att han inte tillhör Tengil den onde längre, men ändå lyckas motverka honom. Mm. För det är ju inte förrän de kommer till Norge, har varit i Trondheim och sen är ute i staden som Tengil den onde faktiskt får Aldrun som sin igen. Ja. Och då blir det ju riktigt intressant. Mm. Och riktigt otäckt, för att hur man än vrider och vänder på det så är ju Aldrun den enda orsaken till att Tengil den onde faktiskt stannade i dalen. Ja, oerhört länge. Mm. Men det är också otroligt plågsamt för Rune som Aldrun att vara medveten om den här otroliga makten Tengil den onde ändå utövar över alla i dalen, trots att Rune förlamar hans tankar och gör att han har mindre handlingskraft och inte vill göra någonting. Ja, det måste verkligen varit fruktansvärt i Tengil Runes lilla hus där med Alrunan. Ja, stackars Rune. Och vi får ju reda på lite mer här om Tagenors syster och Didas dotter då, Tili. Mm. Så här. Men vi får inte reda på så mycket mer. Vi får reda på att Rune visste om att Tengil den onde tänkte ha henne till något och lockade bort henne. Men han, precis som Tagenor och de andra säger, att hon är borta, hon är helt försvunnen. Ingen har sett henne igen. Och det vill man ju veta vad hon tog vägen. Ja, det vill man verkligen veta. Det känns som att det är mycket som planteras lite mer i den här boken som såddes i Demonernas fjäll. Och det får jag ge Margit. Mycket av det som i Runes berättelse är bra, både planteringar och även bekräftelser av saker som vi undrat över. Det är mycket repetition här på något sätt när de är i dalen. Det är inte så här... Ja, efter att Tengil den onde ger sig av så får vi lite recap på vilka som hade honom. Men jag tyckte passagerna med Tobba, Hanna och Vega var ganska roliga. Ja, det gav dem lite mera kött på benen och de blev lite
de blev lite mer verkliga. Det var inte bara det att Hanna blev Sols hjältekaraktär, utan man fick faktiskt reda på att de hade haft världens råkurr om skatten. Mm. Och Tore fick lite mer personlighet också, tyckte jag. Ja, även fast han fortfarande inte framstod någon sympatisk varelse, så det blev lite mer logiskt. Och det förklarade också varför Tengel den gode hade en del av skatten. Ja. Ja, det kändes som en trovärdig förklaring. Ja, helt trovärdig och bra. Och vi vet ju liksom sen innan, vi minns en trollbund, att Hanna faktiskt hade respekt för Tengel den gode. Så att det är helt logiskt att han faktiskt har fått behålla den delen av skatten. Ja. Men sedan är det ju som du säger, det är ju mycket återberättande om hur alorna vandrar ner genom isfolkets led hela tiden. Liksom från Tengel den gode till Sol, till Mattias, till Daniel, till Heike, till Benedikte. Det är mycket recap och den slöar ner berättandet lite grann för mig. En sak som jag inte kom ihåg är, varför hade Saga alunan? För att hon var ju en utvald. Ja, hur fick hon den? Hon fick ju alunan. Hon fick ju skatten i arv av, nu ska vi se här. Hon fick ju den av Heike. Okej. Okay. Mm. Eller så här, snarare så här att Heike beslutade ju, Heike visste ju om att Saga var en utvald. Mm. Och han hade ju sömt av med både Eskil och Vilja att Saga skulle få skatten när han själv gick bort. Det är så jag minns det. Ja, nej, men det, jag köper det. Vilja tog ju med sig skatten när Gråsensholm föll. Och jag kan ju tänka mig att han sedan såg till att Saga fick den. Mm. För hon är ju så vitt vi vet den enda, eller så vitt som alla vet, den enda drabbade som finns kvar, eller utvalda som finns kvar, som Tula försvann i samma veva som Heike. Just det. Jag måste säga att jag gillade när Marcel pratade med Alrunan. Ja, jättefin reunion! Den scenen hade ju varit ganska, om man hade lagt den sent i bok 29, där vi liksom redan visste vem han var. Mm. Då hade det varit en ganska intressant scen att ha med i bok 29 faktiskt. Ja, faktiskt. Va? Ligger inte du kvar i den heta ökensanden utanför Edens stängsel? Ja, eller kanske något ännu mer subtilt så här, att bara det att så här, Saga vaknar och ser att Marcel bara, Alrunan ramlade ut av misstag. Och att det liksom var en liten plantering där som sen bubblade vidare. Mm. Jag för mig att det är någonting ändå i bok 29. Att hon vaknar och ser att han ser lite så här diffus ut i morgonljus. Eller om det var Paul. Men jag för mig att det är någonting i bok 9 som appellerar till just den här scenen. Vi får reda på lite mer om här. Men jag minns inte det. Ja, om någon kan hitta det så får ni gärna skriva det i kommentarerna. Ja, gör det. Men ja, det hade varit en så episk scen att se i bok 29. Och också att se i en tv-serieformat. För att, ja, det är fint. Ja. Mm. Och så får vi förstås till slut då förklaringen varför svartänglarna snodde alrunan av Nathaniel. Ja, de ville ge honom mänsklig form som en belöning. Mm, för det kan svartänglar. Ja, och hur är det en belöning? Ja, men det verkar ju vara en belöning faktiskt. Alltså, han kan ju röra på sig, så det måste ju vara en fördel. Ja, men han kunde ge tillbaka honom händerna och typ fötterna. Ja, varför inte det? Ja, han står där liksom bara, här, min sargade vänsterhand som typ är halv borta och min fot som är avhuggen. Jag bara, men svartänglarna, kan ni inte göra det här helt och fullt? You had one job, make him human. Och de bara, fötter, armar, behöver man verkligen sånt? Ja, men det kanske är jättesvårt att ersätta delar av den ursprungliga alrunan. Ja, det kanske är sånt. Det kanske är att man måste kunna skapa nya saker. Man kanske bara kan göra så gott de kan med materialet som finns. Vilken tur att Rune inte tappade några ben under tiden i alla fall. Jag tycker de har skurit ganska lite i honom ändå för att ha skurit i honom i 900 år. Ja, alltså det som eller jag mer. Men det som jag tolkar är att han har ju de här rottrådarna som är hans fingrar. Mm. Och att folk har tagit väldigt lite av de rottrådarna. Jag tolkar det som att de är rätt långa och att det är det som folk huvudsakligen har kapat av. Han måste ju se jättekonstigt ut. Ja, men det känns som att mycket döljs ju liksom av skorna. Och jag tänker mig på att han har någon form av handskar på sig som ändå döljer liksom att han kanske saknar en del fingrar. Ja, ska vi lämna Rune?
Ja, för efter Runes historia så får vi äntligen träffa Tamlin. Ja. Och det är ju jättefint. Ja, det är bara Saga som saknas. Ja, faktiskt. Men jag tycker det är lite fint att Krista får en slags återförening med sin riktiga pappa, eftersom Frank var en så jävla dålig fadersgestalt på alla vis där på slutet. Ja, men det var fint. Mm. Och sen blir det massor med demoner. Ja, demonkavalkad. Ja. Stormdemonerna kunde vi ju på något sätt ändå så här, ja, lista ut att de var där. För vi hade sett dem lite grann i Demonernas fjäll. Någonting som virvlade och for förbi. Det tolkade jag som stormdemoner. Men så har vi nattdemonen också. Mm. Såklart. Och sen har vi Lilith. Ja. Lilith är ju så otroligt cool här. Ja. Och hon är en väldigt intressant karaktär överlag. För att jag får inte riktigt grepp om hur hon ser ut. Nej, det framgår inte alls. Nej. Hon beskrivs å ena sidan som kvinnlig, alltså mänsklig kvinnlig gestalt. Men samtidigt som att hon har djuriska drag och vi vet att hon har vingar, hon har klor. Så det känns som att hon är väldigt flytande på ett sätt. Samtidigt som hon är beskrivs som otroligt vacker och auktoritär. Ja. Jag tycker det är på ett sätt väldigt snyggt skrivet av Margit att liksom lyckas få fram det. Att hon är jättevacker men hon är ändå inte helt mänsklig för att genom att inte ge en konkret beskrivning av henne. Mm. Sen får vi träffa Siljes demoner, vi får träffa Ingrids demoner. Det är en jädra massa demonnamn som fladdrar förbi här. En väldig massa demoner. Mm. Och sen de här herrelösa demonerna. Ja, som Trond ska få befälet över. Ja. Vad är detta? Är det hans belöning för att han gått och gnällt i sekler över hur han dog och aldrig fick vara soldat? Ja, och sen har vi de här jättemärkliga förtappelsens demoner som inte alls verkar något trevliga. De verkar jätteotrevliga. Och jag håller ju med Gabriel här. Hur tänkte högsta rådet simmer in dem hit? De är ju livsfarliga. Ja, tänker den onda uppenbarligen behandlat demonpopulationen jätteilla för alla är emot honom. Ja, han är ingen bra people's person. Alltså han hade behövt någon slags sociala medier-expert som berättar för, som bara sköter hans allmänna Twitter-konto, han inte twittrar ut en massa dumhet typ, ni demoner, ni suger! Alla demoner bara, well fuck you then. Jag har två problem med den här biten av boken. Det första är just att det är för mycket hjälpare och det kommer jag återkomma till senare när det väl börjar hända saker. Mm. Men, och sen också att, som väl någon påpekar också, var är alla goda krafter? Ja, vart är alla goda krafter? Ja, borde inte alla vara emot Tengel den onde i så fall. Men det kanske är att demonerna vet om att det försiggår eftersom de har varit på hans sida. Ja, jag tänker ju så här. Det hade varit så typiskt alla goda krafter att bara, nej, det finns inget problem här, vi ignorerar det. Så länge ingenting har skett så är det inte någonting att bekymra sig över. Att de faktiskt har en approach till Tengel den onde att han är ett hot, men han är ett hot som också bör ignoreras för han har ju inte vaknat och därmed inte finns. Och att det därför kanske har varit svårt för isfolket att lyckas mobilisera några goda krafter för att de inte blir trodda. Och sen vet vi inte heller riktigt vad det finns för goda krafter. Nej, men jag tänker ju alltså att det borde finnas goda naturkrafter och det borde finnas... Änglar? Änglar, ja. Icke-fallna ljusänglar. Ja, som det borde ligga i deras intresse att faktiskt vara med i den här striden på något sätt. Men kan det vara så att isfolket är så betraktade som en fallen ett att de godheterna inte vill ha någonting med dem att göra trots att det bevisligen är isfolket som är de enda som har makt att faktiskt stå upp mot sin onda stamfader? Vad tror du om den teorin? Ja, det kan ju fungera. Men jag är fascinerad av den här världsbilden som Margit målar upp ändå just för att vi vet att det är den kristna världen och att Gud är allsmäktig på något sätt. Mm. Men det verkar vara upplysningens Gud som har lämnat mänskligheten därhän och sysselsätter sig med någonting annat. Mm. Skapar andra universum eller något. Ja, får jag dra ett sidospår här? Jag funderade på jättemycket. Ja. Nu får vi bekräftat att Rune är den allra första aldran. Han är skapad av Gud i Edens lustgård. Ja. Vi får alltså bekräfta att Edens lustgård finns. Vi får också bekräfta att Gud skapar den första människan, alltså Adam. Ja.
genom Rune får vi bekräftat att alla de här historiska alltså Han-dynastin, Sri Lanka, Korea, alla de sakerna finns. Ja. Alltså, alltså världshistorien har pågått i en kontext som inte stämmer överens med resten av Bibeln, uppenbarligen. Ja. På ett sätt. Så jag vill säga att vi får här bekräftat religion och high fantasy råder, samtidigt som att vi bevisar den tidigare böcker har bevis för evolutionsteorin. Har vi det verkligen? Ja, det skulle vi säga. Fast nu kommer jag inte på någonting bara för det. Nej, jag skulle tro nästan att det här är beviset för att i isfolkens värld har det aldrig funnits några dinosaurier. Jorden är skapad av Gud för 7000 år sedan. Men jag vill ju ha dinosaurier! Nej, inga dinosaurier. Va? Men Gud, vad hemskt. Ja, i och för sig, den beräkningen, den här klassiska som säger när Edens lustgård fanns, den kan man ju kritisera även om den vore korrekt. Ja, och också kritiserat att Gud skapade ungefär 6000 år sedan. Just det, det är det som jag vill ha som bevis för att historien inte stämmer överens med Bibeln. För att om det är så att, det finns ju någon teori om att Gud skapade jorden för 6000 år sedan, den är inte äldre än så. Mm. Men många av de här historiska dynastierna som Rune räknar upp, Han-dynastin, är ju skapade för, fanns ju för mer än 6000 år sedan. Nej! Var inte det? Nej, inte Han-dynastin? Nej. Fan också! Så att, men man kan ju se de här, faktum är att för 6000 år sedan så uppstår ju civilisationen i princip, de första, Mesopotamien, Egypten och så vidare. Så att det som är tidigare än, säg, 5000 före Kristus är ju saker vi bara känner till via arkeologi. Mm. Och vi har inte sett några arkeologer gräva upp 10 000 år gamla grejer i de här böckerna. Fast ja, då vill jag dra argumentet faktiskt, om vi går tillbaka till Sri Lanka, att Sigiriya faktiskt är över 6 000 år gammalt. Ja, men jag tror inte det är korrekt. Jo. Var det en stad eller? Det är det här, Sigiriya är ju det här palatset som är byggt på toppen av en klippa. Jag har faktiskt varit där. Det är en väldigt, väldigt imponerande syn. Och det är riktigt imponerande att inse hur de lyckas släpa allting upp på klippan. För det är alltså, att, nu snackar vi alltså högt berg. Vi snackar riktigt hög, otillgänglig klippa. Nu spårar vi ur lite grann, men jag ska nog säga att det definitivt inte är så gammalt. Är det inte det? Läser jag fel? Nej. Alltså de första civilisationerna som hade någon form av städer och så vidare är Mesopotamien, kanske Elam och Egypten. Och det är ungefär 4000 före Kristus. Mm, ja, det är sant. Anuradhapura. Anuradhapura. Ja, alltså folk i Sri Lanka har velat att det ska vara mycket äldre, men när man väl har grävt ut det så... så är det inte så himla gammalt. De första tecknen är från 900 före Kristus. Ja, jag ställer mig nog på singelgästernas sida. De har lyckats få till 5th century before Christ. Mm. Jag sa ju 900 före Kristus, det är ännu tidigare. Mm. Ja, jo. Och det där gjorde jag i Fan of History faktiskt, just Anuradhapura, för att då hade man nyligen kommit fram till att det var 900 som gällde. Ja, just det. Och att det inte var 500 som var den allmänna uppfattningen då. Ja, men det stämmer faktiskt. Men det är ju fortfarande första årtusendet innan Kristus, så att civilisationen är inte så gammal. Så att, ja, min nya teori är alltså att isfolket utspelar sig i en biblisk värld där Gamla testamentet är fullständigt korrekt. Ja, och alla mina argument har ju fallit, så jag får ju säga det också. Och det, nu blir det ju verkligen high fantasy på en helt nivå, för det här är ju inte uttalat att Margit säger det här. Det är bara antas vara den allmänna uppfattningen. Ja, och det är ingen heller som protesterar i salen att, hörru du, med dinosaurierna då? Så att det verkar faktiskt inte finnas. Nu hoppas jag verkligen inte att Tengelronde har med sig dinosaurier i bok 45. Alltså det hade varit så jädra episkt om man red in på en Tyrannosaurus Rex. Tänkte det du? Ja, jag tänker med det just nu. Jag tror inte den skulle stå ut med hans lukt. Nej. Har dinosaurier känsligt luktsinne? Jag tror det. Ja, när då skulle dinosaurierna bara, du får nog gå och bada, ha det kött. Ormar använder väl mycket luktsinne och sådär. Mm.
Stackars ormar. Ja, okej. Okay. Ska vi gå tillbaka till isfolket? Ja, vi möter ju förtappelsens 7 demoner där. Och sen så får vi ett sidospår faktiskt till både Ian Morahan som sitter i Norge och undrar vad han ska ta sig till med sitt liv. Men också Tengil Nunde som faktiskt reflekterar över vilka han har på sin sida. Mm. Vilket jag tycker är jättetråkigt för att det blir som en slags motsatt recap för att vi får ta att titta, de här isfolk på sin sida, sen tänker hon bara, hoho, jag har ju de här och mina söner och allting, och jag bara, ja, och du är också mäktigast på jorden, det är inte som att du kommer ha folk på din sida är inte ett problem. Nej, jag hoppas verkligen det, för att de här hantlangarna till Tengil Nunde som vi får se i den här boken, de imponerar föga. Ja, oh, blä. 13 människor, där nummer 1 verkar rätt läskig, men de andra verkar helt bortkomna. Ja, de andra verkar ju inte blivit utplockade på grund av sin intelligens. De är totalt bortkollrade hela tiden och de saknar ju grundläggande egenskaper om hur man så här, hotar folk. Och det verkar ju som att Tengil Nunde har för avsikt att ha ihjäl Nathaniel i den här boken. Ja. Men han använder inga läskiga drabbade, inga av sina andra mäktiga allierade, vilka det nu är. Utan han använder de här 13 pelagönsarna. Ja, men jag tror jag har en förklaring på det faktiskt. Okej. Okay. Jag tror att Tengil Nunde vet att Nathaniel är den utvalde som ska rädda isfolket. Men Tengil Nunde säger ju själv i någon passage att han är, vad är det här för en vekling de skickar mot mig? Mm. Jag tror han tänker att det här är en till, förlåt så mycket nu alla lyssnare, men en till Tarjei. Någon som är så pass lätt att ta ut att det knappt ens behövs en ond drabbar, utan det räcker med lite mänskliga hantlangare och pang-pang-vapen. Mm, och sen får man inte glömma att Tengil Nundes mål i den här boken är ju att vakna ordentligt. Ja, så att jag tror att han dels inte inser hur mycket Nathaniel kan. Och dels välja att skita i att lägga stora resurser på Nathaniel för att han har annat för sig. Jag förstår inte riktigt vad Tengil Nunde håller på med. Alltså, han är inte vaken än riktigt. Nej. Och i början av boken så ligger han ju fortfarande i dvala. Mm. Men sen är han ute och springer ändå fast han inte är vaken. Och det känns ju som att det han gör är att fokusera sin tankekraft så mycket som möjligt på att verkligen leta igenom världen för någon som kan väcka honom eller har potential att spela rätt toner. Och att det är mycket det han faktiskt lägger tid på. Och när vi väl i senare delen av boken får möta honom i en slags tankekraftsform så känns det som att han har lagt allt krut på att flytta sin tankekraft från dalen till höghuset. Ja, så att du menar att den här saken som springer kring i höghuset inte är Tengil Nunde utan bara hans tankekraft? Jag vill säga att det är en slags utvecklad form av tankekraft. Det är så gott som han som det går. Förutom alltså här, han är inte liksom ute och vaken som han var under andra världskriget. Han har inte gömt någon annans kropp på det sättet. Utan hans kropp ligger där den ligger. Men det här är någon slags tankekraft 2.0. Lite starkare, lite mer solid, lite mer kapabel att faktiskt försöka ha en interaktion med människor. Men ändå inte riktigt där. Förstår du vad jag menar? Ja, jag förstår vad du menar, men jag tycker det är jätteotydligt för att på slutet får man ju faktiskt intrycket att han har gjort precis samma sak som han gjorde med Heidrich. Ja, jag är lite förvirrad över det här också. Ska vi ta det i ordning då och se om det blir något, vi blir något klokare av det? Ja, för vi, då går vi tillbaka till Demonas fjäll där Tunsi ska tillkalla de fyra andarna. Ja, vi är fortfarande kvar i Demonas fjäll. Ja, herregud ja. Ja, ja, Tunsi får skina här. Ja, och det blir shamaner och det blir jätteepiskt och de fyra andarna kommer dit och tycker vi kan hjälpa dem, alla tillber oss. Och de andra bara, ja, vi är 22 stycken. Ja. Ja, jag tyckte det här var lite så här svagt och onödigt. Förutom att de fyra andarna var så sargade och miljöförstöring. Det tyckte jag var lite spännande. Ja, jag håller med dig. Men det är snyggt att se hur Margit får in en riktig känga mot vad människorna gör mot jorden på ett så pass snyggt sätt. Ja, sen har vi också den här modellen av hur gudar fungerar och den har ju framkommit tidigare att om någon tror på dem så fungerar de. Men det verkar inte vara proportionerligt alls utan det verkar räcka med att någon tror någonting
Det är ju bara tänkande onde som tror på dem. Ja. Och det räcker för att de ska få existera med i princip sin fulla kraft. Mm. Men räcker det att han tror på dem fast han är nere i dvala? Eller räknas Shira, Mar och alla Tarangaina i sin ande... Alltså de drabbade Tarangaina, räknas de i sin andeverksamhet också? För de är ju mer aktiva än vad Tengil Nunde har varit genom århundradena. Det säger ju elementens andar att det måste vara folk som lever och Tengil Nunde lever. Damn it. Men då undrar man ju liksom vad det finns för andra saker som folk tror på som borde vara inblandade här. Alltså jag tror på rätt mycket. Ja, lite så här hinduiska gudar och så här måste ju finnas mycket folk som helst som tror på. Ja, buddhismens olika såna här aspekter av Buddha också. Ja, det vore intressant att se. Ja, och det finns ju hur många japanska gudar som helst och shintoismen är otroligt stor. Ja, Amaterasu dyker upp. Precis. För att inte tala om vad ska vi tänka på mer? Ja. Men vi kanske får se allt det här i de sista böckerna. Så att... Ja, för om den här teorin stämmer så borde ju alla gudar som folk tror på, så länge någon som lever och tror på dem, så borde ju de gudarna finnas. Ja. För det är ju det universumet som Margit här faktiskt drar till sin spets, så att det är så här faktiskt det fungerar. Och då kan man ju undra varför kristendomens gud har skapat en värld där den modellen gäller. Ja, för att han försökte ju ändå hålla en i schack genom du ska inga andra gudar hava jämte mig. Men var kommer då alla de här andra gudarna ifrån? Så som vi har fått det förklarat. Visst, den genom då Alrunan och Marco och Lucifer, som kanske inte är de mest opartiska kaninerna i korgen. De pitchar ju Gud som en gud som inte bryr sig så jättemycket och som är rätt passiv. Att människan då under århundradets gång har hittat andra saker så att tro på att kanalisera sin längtan efter ett ingripande gudomligt väsen är väl kanske inte så konstigt. Och Gud kanske trodde det räckte om han bara sa du ska inga andra gudar hava jämte mig. Han kanske bara sa det, sen så struntar ni det för att det är så många som tror på honom ändå. Ja, då kommer vi tillbaka till hela det här med det utvalda folket och så här, varför inte bry sig om alla folk och... Ja, det blir väldigt teologiskt, men det är jätteteologiskt. En spännande gud i Margits värld i alla fall. Väldigt spännande gud i Margits värld. Också en väldigt spännande värld som Margit målar upp här. Ja, och sen helt plötsligt är vi till slut faktiskt klara i demonernas fjäll. Ja, vi får lite riddardubbning, vi får trolldryck av som de utvalda får dricka. Alla utom Nathaniel. Ja. Nathaniel får ingen trolldryck för han behöver inte den. Nej, och Marco blir av med alla sina krafter. Ja, och jag blev ju så glad när jag läste det här, för att vi har ju pratat med tidigare att Marco är ju för bra. Mm. Och nu så löser Margit det genom att säga att nej, men det är människan Marco som kommer delta because of reasons. Ja, det känns verkligen så. Jag vet att jag drar för många paralleller till rollspel, men det känns som spelledare. Jaha, ska du spela din höglevelgubbe? Nej, men då måste vi modifiera reglerna lite. Ja, men exakt så faktiskt. Okej, du får spela Marco, men människan Marco. Ja, Marco måste kunna vara spelbar i den här kampanjäventyr som kommer. För alla andra är level 5 och Marco är level 30 och då funkar det inte. Så jag tar ditt andra blad där med svartängelkraft och bara nej. Mm. Men Marco har din karaktärsutveckling och möjlighet att interagera med folk och saker. Det kan du spela på. Och Marco spelar sitt och bara, men mina coola krafter då? Ja, då får du spela Ole. Nej, det vill jag inte. Ja, det är det. Eller att du inte får några krafter. Okej, jag spelar utan krafter. Mutter, mutter, mutter. Ja, men jag gillar ju den här plottvisten. För den bäddar ju upp för en lite mer... Alltså, balanserad slutstrid är ju fel ord. Men i alla fall en slutstrid där jag inte behöver förlita mig på att Marco ska rädda dagen. Utan de faktiskt måste använda hjärnan för att komma ur... knepiga situationer. För det hade blivit väldigt tråkigt annars. Okej, då kanske vi måste prata om planen här. Alltså, alla har fått varsin liten flaska. Mm, med det klara vattnet. Och sen har vi den här armén av demoner och förfäder och så vidare. Men de kommer bara att ingripa reaktivt när det händer saker. Och det gör de ju. Det ser vi ju. Stormdemonerna speciellt agerar ju hela tiden. Men
va? Varför? Det här är ju mycket värre än Sagan om ringen. Varför kan inte bara någon av alla de övernaturliga personerna förflytta de fem utvalda till Isfolkets dal? Ja. Alltså varför måste de flyga eller åka bil? Det blir ju mycket bättre historia, men... Det känns lite snålt att Isfolkets alla förfäder och sånt där är så här... Ja, kom ihåg att ni kan tilltala oss, men inte för ofta. Vi kan bara göra det här. Och jag bara, men vad? Ja, vad har ni för bättre saker att göra? Det här är ju ja, enda precis. Ni bryr er om. Ja, det är liksom... I slutändan, det enda win-conditionet för det här uppdraget, om vi talar rollspeltermet, är att de fem utvalda kan ta sig från punkt A till punkt B, hälla det klara vattnet i kruken med ondskapsvattnet. Resten av vad som händer runt omkring är sekundärt. Mm. Och vad väljer förfäderna att välja sina krafter på? Allt är sekundära. Vi vet att vandraren kan förflytta människor. Han bar Vettle över halva Europa. Ja. Och nu är det så här, nej, vi skiter i dem. Ta flyget, det blir säkert bra. Och det blir inte bra att ta flyget, för det kommer en bomb och Tova blir kidnappad och allting. Och de bara, oj då, vad hände här? Gandalf, sätt dig på örnen och flyg till Domedagsberg. Ja, precis. Och det här, liksom, det här är bättre än örnarna, för det här är isfolkets egna förfäder som faktiskt vill att det här ska gå i uppfyllelse. Det är inte några jävla neutrala örnar på ett berg som skiter i allting. Jag menar, vad har de som är så viktigt att de inte kan förflytta de fem utvalda från punkt A till punkt B? Jag tror vi helt enkelt måste köpa det här nu, för att det här kommer ju att plåga oss i resten av sagan. Så det här är ett författartekniskt drag? Ja, för nu ska vi ut och resa. Vi ska ta oss till Isfolkets dal. Och ja. Det bästa sättet att komma dit är att flyga. Nej. Nej. För där är någon som ska ha lämnat in en bomb. Ja, tvättäkta terrorism. Ja, det hade aldrig funkat i dagens samhälle att göra så. Nej, det hade garanterat funkat på 60-talet. Ja, och det håller ju på att funka också. Men efter att den här bomben blir upptäckt så gör de alla misstagen som man gör i en skräckfilm. Ja, vilka menar du då? Alltså att de splittrar på sig, att Tova springer ut, Rickard lämnar henne ensam, hon blir nedslagen och kidnappad. De andra tar bilen och följer efter. Och, ja... Ja, den här raggarbilen, ja, som Rickard skrev upp registreringsnumret på. Som de nämner igen senare, men det händer ingenting med det registreringsnumret. Nej. Och, ja, och Marco som åker motorcykel. Ja, och räddar Tova. Det är jättebra. Ja, men det blir ju lite spännande, det blir det ju. Ja, det blir spännande, men det förtas lite grann de här mänskliga skurkarna nummer ett, eller nummer två till 13, är så jädra fåniga. Bitten Lasse och Bert. Alltså, det går inte att hålla sig seriös. Jag fnissade så jag höll på att kissa på mig faktiskt. För det var så här, jag bara, men det här är jättefånigt. Och Tova kan ju hantera de här utan minsta problem. Så fort de sa att det var en raggare som heter Lasse så kunde jag inte låta bli att tänka på min svärfar. Han har figurerat i den här boken. Oj, oj, oj. Mm. Nu kommer faktiskt punkten som gör att det blir förklarat att andarna inte kan hantera dem. För nu blir det så här att, oj, Tengil Lunde är faktiskt borta ur sitt gömställe. Han är vaken. Oj, men då vet vi att han är vaken. Ja, och då är det här, då kanske jag vill retracta mitt statement. Men varför är jag vaken? Ingen har ju spelat den. Nej, min teori om det här är att han har fjutrat in allt sitt väsen i tankeväsen 2.0. Mm. Så han är typ ish vaken, men han är inte riktigt där än. Och uppenbarligen så får jag ta tillbaka mitt statement om att hans kropp ligger där det är, för den ligger inte där den är. För han är ute, men han är inte riktigt där än. Ja. Jag tror han bara tvingar sig själv till att gå vaken. Att han bara så här, okej, men de har försökt trycka på snosknappen jättemycket, men nu vill jag faktiskt aktivt vakna. Och han har blivit väckt så pass många gånger under senaste åren att han faktiskt kan tvingas upp i den här sömnen. Ja, det går ju inte ihop riktigt. Nej. Det enda som jag tänker att han behöver ha flöjten till för att kunna spelas på är att han är så här, du vet, jag har inte fått kaffe på flera veckor, sömndrucken, ingenting funkar riktigt i min kropp, vaken. Han kan inte göra så mycket. Han är liksom typ någon slags motsvarighet till en väldigt väldigt morgontrött människa som går runt och försöker vakna till.
men inte kan det. Han har inte sina fulla krafter. Han är inte som han var under andra världskriget. Han är vaken men inte ens där. Om man var 50% av andra världskriget är han kanske 25% nu. Okej, vi köper det och går vidare. Mm. Just det, och här är också någon slags jävla hittepå med ett sidequest att, och nej, det spökar i Västsund. Mora, han läser det och åker dit för att han tycker jag ska ändå dö, så varför inte åka till ett spökhus. Ja. Men att Rickard är så här, och nej, det spökar, vi måste ha Tanel. Och jag bara så här, men Rickard, stopp ett tag. Det enda som är primärt just nu är att det är 5 utvalda att ta sig från punkt A till punkt B och häller det jävla vattnet i den jädra krukan. Fast vad ska Rickard göra åt det? Han kan ju lika gärna göra sitt jobb liksom. Det är andra som sköter det där. Det här är inte tillfället och du börjar efterlysa Nathaniel och säger, du Nathaniel, du behöver komma till det här spökhuset. Det är ju helt obegripligt, men... Ja! Det är sånt där sidequest som ingen riktigt kan förklara. Och ingen av förfäderna som heller säger att, du Rickard, det här är väl jävligt dumt. Att du gör den här efterlysningen och det här... Skit i att det spökar. Det är sekundärt. Det är en som spelar roll just nu. Är de utvaldas resa. Resten får du läsa själv. Men jag tolkar det annorlunda. Jag tolkar det som att Rickard hade fattat att det var Tengelunde. Okej. Men om man hade fattat det, då behöver vi bara prata med sin hjälpare. Och så kommer det miljontals demoner dit. Ja, hjälp. Eller Nathaniel för den delen. Förfäderna är märkvärdigt passiva i den här sekvensen. Ja, och att Rickard inte lyckas få tag på Nathaniel, det verkar ju helt jättekonstigt. Ja, för Rickard har ju sin hjälpare som är... Nu ska vi se vem Rickards hjälpare är. Rickards hjälpare är Trond. Okej, okay. Det var ingenting. Allting fick en förklaring omedelbart. Ja, bara, Trond, du måste kontakta Nathaniel. Har du hört om den gången jag dog, Rickard? Ja, det har jag. Men snälla Trond, kan du kontakta Nathaniel? Jag måste ta på den. Det var på ett slagfält i Tyskland. Och Rickard bara, åh gud. Jag har faktiskt 1 miljon herrelösa demoner som inte har hört den här historien. Som jag måste berätta den för. Och vet du vad jag ville bli en gång i tiden, Rickard? Ja, du ville bli soldat. Precis, och nu är jag soldat. Okej, kan du kontakta Nathaniel nu? Vill du veta hur man skrubbar skorna på massa soldater? Nej, det vill jag inte. Okej, det blir faktiskt helt logiskt att Rickard efterlyser Nathaniel i tidningen och inte via hjälpare. För hans hjälpare är fucking värdelös. Så själva resan är ju lite spännande där när de är hotade och... Jag förstod inte riktigt hur de fick tag på, alltså varför chokladen var förgiftad. Nej, jag fick bläddra tillbaka och läsa det. För tydligen så var det så att det låg choklad i en låda som var så här, alla kan ta, bara ni betalar i kassan här, lägg pengar i lådan. Och det är också sån här klassiskt 1A-misstag, bara ta inte emot någon mat och dryck från främmande människor. Ta inte emot choklad av främmande farbröder. Ni vet att ni har ett gäng skurkar efter er som faktiskt aktivt kan... Ta reda på vart ni är för att Tengelunde uppenbarligen så pass vaken att han kan spåra er. Ni vet detta. Varför fortsätter ni gå på toaletten ensamma? Varför fortsätter ni ta mat som ni inte har någon som helst anledning att kolla om vart den är ifrån? Varför utsätter ni er för alla de här dumma riskerna? Så Tengelunde hade fullständig koll på att de var i stugbyn och då var liksom, nu är det dags för chokladplanen. Ja, men det är så jag tolkar det. Han vet ju, det är ju så långt upp att han är vaken, att han vet vart de är, skurken egentligen kan hitta dem, att han faktiskt har koll på dem. Så istället för att försöka döda dem igen i stugbyn så skickar han in nummer 13 och byter ut chokladen i kiosken till förgiftad choklad. Och om de helt enkelt inte hade känt för någon choklad, då hade det... Fallerat. Och sen också principen att äta kvargömd choklad. Alltså choklad har ett bäst före datum. Ja, fast förra vintern choklad kan man äta. När jag jobbade i tobaksaffär, då hade vi inför påsken, då åkte vi iväg till, det var ungrare som ägde tobaksaffären. Så att de ungerska tobaksaffärsägarna i Stockholm hade ett centrallager på Kungsgatan, konstigt nog. Där det fanns massvis av påskchoklad. Så man bara tog fram varje år. Den var säkert 10 år gammal. Så att, ja, jag tror att ju
mer äkta choklad innehåller, desto mindre hållbarhet. Men de här liksom billiga chokladen håller nog otroligt länge. Ja, men sen när vi tänker på chokladplanen. Varför bara sömnmedel? Varför inte bara dödligt gift som sök med allihopa? För att tänk om det vill ju återklara vattnet som han vet de har på sig. Inte lättare att bara ta när de är döda istället för att vi försänker dem i någon slags sömn. Och ja, det finns rätt mycket hål i den här berättelsen. Det finns jättemycket plotthål. Och här gör vi också den här skräckfilmsscenariot felet 1A. De bara, åh nej, Nathaniel, du måste åka till spökerierna. Sen skiljer de alla på sig. Ja. Och Nathaniel somnar vid sin motorcykel. Lindelöw vakar över honom. Marco, Tova och Gabriel somnar i bilen. Marco har vett att låsa bilen. Ja. Ellen vill inte ha choklad. Nej. Och Ellen tar sig till Vässund. Ja. Det och verkligen... här... Vi har åkt en liten bit, men nu är vi tillbaka till ursprunget. Ja. Och här är också så här. Ellen kommer till Vässund. Hon träffar Ian. Ja, vänta. Jag vill gå tillbaka lite faktiskt. Oh, för okay. Att jag tycker Margits styrka lyser igenom här lite i alla fall. När Nathaniel och Ellen får längta lite efter varandra igen. Oh, mm. När de är där i stugan innan de blir chokladfipade. Eller när Nathaniel blir... Ja, men det är ett fint stycke. Mm. Jag ville bara nämna det. Okej, fortsätt. Ja, men det är ett väldigt fint stycke. Och det bäddar ju upp väldigt mycket för vad som händer nu sedan. Ja. Men Ellen anländer till Västern och träffar Ian Morahan som är där och bara, ja, det är en varelse här och allting är jätteläskigt. Och Ellen inser att det är Tengelund som spökar runt i huset. Mm. Och att jag tänker mig att det är hans tankebild 2.0 är för att den är i fysisk form, men den är ändå väldigt snabb och rörlig. Ja, och vad gör han? Bara hoppar runt och skrämmer folk. Han vet att det finns noter, mm-hmm. förmodligen. Han vet att det finns någonting han vill ha där inne. Men han bara lallar omkring det. Han tar inga aktiva steg för att få tag på det här. Nej, och han är inte heller några aktiva steg för att förhäxa någon av sina minions som han kommer ut och spela för. Utan det måste vara exakt den här flöjtkompositören som har skrivit noterna som måste spela flöjt. Istället för att förhäxa någon så att, man kan, att den personen kan spela flöjt. Ja, alltså... Det går inte ihop för mig alltså. Nej, inte alls. Nej, varför all denna otroliga kringdansning av Tengil Nunde för att få dit rätt personer som gör rätt saker? Och varför ska han försöka övertala Ellen om att... Du måste spela på flöjten för att jag tänker den ondaste varelsen på hela planeten vill egentligen bara bli fri och få sova och försvinna från världen. Istället för att bara förhäxa skiten ur någon som får honom att spela. Varför häxar han inte Ian till exempel? Ja, men det kanske måste vara just här, vad han nu heter, Vringel. Ja, men varför inte förhäxa Ian Morahan som bara kan säga till Vringel att du måste komma och spela? Varför måste det just vara Ellen som går den här fällan? För... Och nu, kära lyssnare, får ni jättegärna skälla på mig, men bara lite grann. Just det här greppet att det är Ellen som tror att Tengil Nunde vill få flöjten att spelas på för att han vill bli fri och få sova. Att Ellen, efter den här natten i demonernas fjäll, efter alla berättelser som hörs, går på detta för henne och fram som den kanske mest korkade människan på planeten. Jag tror ju att det är Tengil den onde som kontrollerar henne på något sätt. Ja, men varför just Ellen? Varför inte Ian? Ja, bra fråga. Mm. Dessutom verkar han ju kontrollera Vinger till viss del också. För Vinger känner ju det oresonliga behovet att komma dit och få tag på noterna. Ja, och varför är det inga förfäder som bara vill så här få någon slags varningsklocka? Till exempel Tagnor, till exempel Dida. Mm. Till exempel Tengil den gode, till exempel Heike, till exempel Tula som alla varit utsatta för det här med flöjter, förutom Tengil den gode, som får en slags varningsklocka och bara vänta nu här, vi kanske borde typ så här ta ett steg tillbaka och reflektera över detta. Det enda isfolk behöver göra egentligen, det är ju att ta Vinger och inte släppa in honom i huset. Ja. Jag förstår inte heller i och för sig, om vi tar att Tengil den onde har allting under fullständig kontroll här, han har på något sätt fått Vinger och känna den här längtan, eller att noterna i sig har den effekten på Vinger, så han vet att Vinger kommer att komma dit och det är det han väntar på. Mm. Varför tar det så lång tid för Vinger att komma dit? Okej, vi bortser från det, men
Då är det enda isfolk behöver göra att stoppa vinger. Och så bara win. Woohoo! Ja, isfolkets förfäder är väldigt passiva just här. Ja, isfolkets övernaturliga hjälpare struntar ju fullständigt i att Tengil Ronde har skapat sin egen lilla Tjernobyl här utanför Oslo. Ja, och Rickard är ändå medveten om det här. Och visst, han har Trond som hjälper, men Ellen har Villemo. Ja, och hon får inte komma in där, så att hon borde ju förstå också att det var något konstigt. Ja, det borde vara... Alltså, någonting borde verkligen så här få förfäderna att rycka den stora ringklockan och bara, nu jävlar, nu tar vi det här huset under skarp bevakning. Och inte bara passa, utan in med varenda demonkälla vi har. Gör någonting. Ja. Jag har svårt för höghusplotten och spökerierna, och att även om Ellen är under Tengilons inflytande, att resten av släkten bara köper det. Då vill jag passa på att tacka lyssnare Karin. Tack Karin, för hon har lånat ut Dörren till det fördolda till mig. Oh. Den här boken som alltså innehåller två av historierna från bok 39. Det innehåller världshushistorien och den innehåller historien i England. Men Dörren till det fördolda, som jag ännu inte har läst, slutar med den här höghushistorien. Va? Ja. Vänta. Säger du att höghushistorien är en berättelse som Margit har återanvänt? Ja. Men det står ingenting om det i bok 42. Det står ingenting om att Margit har återanvänt en historia. Vad är detta? Jag har ju tyvärr inte läst den än. Men det är den sista biten. Och den har givetvis en mycket enklare lösning då än... Men kanske till och med har den här lösningen att de hade fel och att han bara behövde sövas och nu söver vi honom. Men jag ska läsa den och återkomma. Det tycker du får göra. Det är ju jättefascinerande. Den är otroligt svår att få tag på, så att vi skulle egentligen nästan behöva ett ex till så att du kunde läsa den också, så kunde vi göra ett avsnitt om Dörren till det fördolda. Ja, du får skicka den till mig efter vi har gjort klart, så får det bli ett extra avsnitt sedan. Ja, det får vi göra. Det här är jättefascinerande. Jag hade ingen aning om detta. Wow. Jag blir ju orolig när jag läser den här boken om de kommande böckerna. Mm-hmm. För att allting känns så rörigt. Ja. Och konstigt om man... Ja, och så just den här scenen när de väl har blivit förgiftade och sover och haha, nu ska Tengil Rondes plan gå. Då märker man den här otroliga obalansen, att hans medhjälpare är de här klåparna och stormdemonerna behöver blåsa bort dem. Mm. Jag måste säga att det skulle stormdemonerna lite långsamma att agera också, för att till exempel när det börjar skjutas, då hinner de ju skjuta massa innan stormdemonerna kommer. Ja. Och sådär, det är bara tur att inte Nathaniel blev träffad. Ja, men det känns som att det är lite, som du säger, det är lite rörigt, det är lite slarvigt. De har, när de lämnar demonernas fjäll, så har de en väldigt bra plan. Ja, men ta flasken med de klara vattnet till isfolkets sal, fixa det här, hög bevakning på de utvalda. Och sen så känns det bara som de glömde bort att de hade den planen, för att de är inte så alerta som de borde varit. Och kontrasten, som du säger, mellan isfolkets hjälper och Tengnondes jädra pittepå korkade busar blir lite buskis för mig. Ja, han skickar ju några småjävlar också, men de gick ju också att blåsa bort. Ja. Så här, stormdemonslösningen. Har du problem? Bara blås. Bara, vem ska du ringa? Stormdemonerna! Woohoo! Ja. Men ja, det skapar lite oro i mig också, för det känns som att det kommer bli ännu mer obalanserat. Och jag behöver se en rejäl upphappning från Tengil Rondes sida, för inte den här slutsidan som faktiskt håller på att hända nu inte ska bli bara ren... pannkaka. Jag vill skylla det på att han faktiskt är lite passiv i den här boken och sover och in i ett höghus och sånt där, men det känns inte så bra i magen. Men nu är det spelat och han är väckt och nu vet vi att han är i sin fulla kraft. Ja. Ellen tror att de räddat världen och att han har sovit. Och det är så intressant, just för att det är ett snyggt grepp av Margit här, att alla de andra utvalda sover sig igenom detta, för hade Marco hört om detta, tror jag Marco skulle sagt, vänta nu ett tag. Nathaniel, som får prata med Ellen efter att han vaknar upp, är så här, ja, fast det här gick väldigt lätt. Jag tror inte att det här har... Okej, du säger att det är så, Ellen. Jag får väl tro på dig, men det är någonting som inte riktigt stämmer för Nathaniel heller. Mm.
Och sen har vi den här historien som kommer in emellan här, för de utvalda, att Gabriel vaknar, tar sig ut bilen och blir slängd ut för stup. Ja, den hade jag nästan glömt bort redan. Ja, jag hade glömt bort den helt och hållet. Vilket leder till att Marco klättrar efter Gabriel, försöker rädda honom. Och då är ju ändå Ulfhedin där med Gabriel hela tiden. Just det. Och varför kan det inte bara komma en massa demoner och lyfta upp honom? Jag vet inte riktigt. Marco nämner att ja, men svarten kan inte ingripa för att Gabriel inte har svarting i blod. Och va? Jävla diskriminering här. Men va? Varför kan de inte det? Kan de inte påverka fysiska föremål som inte har svart? Hur kan de då göra någonting åt Tengil den ondes handlangare? Mm. Alltså jag kan ju läsa upp det vad Marco säger. Mm. Vi vet inte om Gabriel lever, sa Marco. Och eftersom man inte av deras ett kan svartänglarna inte ingripa. Och jag är numera människa en svartängel, så min förmåga är mycket begränsad. Men jag måste försöka få upp honom. Så att svartänglarna kan inte alltså ingripa i fysisk form, tolkar det som. De kan inte heller bara göra en snabb checka, typ materialisera sig där och kolla om han lever. Eller nej, inte. Och Ulfhedin kan ju inte undersöka det heller, för att han kan inte riktigt... Ja. Ja, men han borde ju kunna kalla på hjälp från demonernas fjäll. Och så kom det... Uppenbarligen inte. Ulfhedin sitter bara och vaktar Gabriel. Det behövs bara en slumpmässig demon som kunde komma dit och lyfta upp honom. Ja, det hade varit så enkelt. Eller bara typ... Och sen igen det här. Vandraren har burit Vettel över halva Europa. Varför kan inte Ulfhedin bara få upp Gabriel därifrån? Ja, som sagt, jag känner en stark oro här. Och jag vill minnas att jag kände den här oron första gången jag läste den här boken. Att vi har nu gått igenom 40 underbara böcker. Och sen nådde vi det här klimaxet i demonernas fjäll. Och nu, det är alltid svårt att avsluta en berättelse. Men... Det här röriga liksom schweizerosten med hål som den andra halvan av boken är. Ja. Det gör mig ordentligt orolig. Ja, för det är en soppa av konstiga beslut, dåliga skurkar, jättekonstiga infall. Så här. Okej, så att som det här till exempel, att demonerna kan inte komma tydligen, svarten kan inte hjälpa Gabriel, Ulfhedin kan inte göra någonting. Så Marco måste klättra efter Gabriel. Vilket gör att Tova är utan hjälpare, vilket gör att Hallkatla kommer in som hjälpare. Ja. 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 Vilket också känns så här, jaha. Ja, och hon verkar ju inte vara en vanlig förfader heller. Nej. Och de har ju nämnt tidigare i boken att, ja, Hallkatla är ju ond. Ja, men vi får sätta henne på ett test. Är det verkligen ett bra test att hon får ta hand om en av de utvalda? Det är inte ett bra test. Det är inte nu vi skickar in prao-eleven som ska försöka rodda liksom kärnkraftverket. Det här är inte så vi gör det, isfolket. Det här känns bara ogenomtänkt. Fast det kanske är som de säger, att om det här går bra, då kommer ju förmodligen alla drabbade förfäder och dylikt att dö. Så att vi måste testa halkattar nu, för snart är alla döda. Fast det känns ändå jättekonstigt. Ja. Det är som de verkligen... Om jag ska ta ett konkret exempel från nutiden, det är som att, ja men, åh nej, vi har jättekaos, vi ska ha en stor säkerhetspådrag i Stockholms, nej, vad ska vi säga, ett exempel. Ja men vi ska ha en stor mässa i Göteborg och någon måste rodda mässan, men chefen har blivit sjuk. Ja men du där, prao-elev från gymnasiet, du får komma och styra upp allting. Det är lite det exemplet. Det är nästan som att ha Donald Trump som president för ett stort land. Ja, ungefär lika korkat faktiskt. Oj, förlåt kära lyssnare om vi sågar den här boken jättemycket. Men jag hoppas vi har konkretiserat våra tankar. För att, ja, som sagt, vart ska det här leda? Ja, vi är ju, det känns som både du och Dan är ju väldigt oroliga mer än tycker att det är en genuint dålig bok. Vi är oroliga över vad det här kommer leda till. Ja. Och när man tittar på litterära verk som man verkligen älskat så vet man ju att det är svårt att sluta en lång historia. Och få historier lika långa som den här. Mm. Och ja, tyvärr kommer ju uppfattningen om historien färgas av hur bra man tycker slutet är. Ja, men jag vill ändå ge Margit väldigt mycket pluspoäng här. Ja. För att en fråga som jag har haft i huvudet hela tiden... Det är ju Nathaniels och Ellens historia.
att jag har inte fått fason på vad de är så rädda för. De har den här, Natalia sa, så fort vi ger efter för varandra så kommer någon av oss dö. Och jag tyckte, men för i helvete, vad fåniga ni är som håller på med den här fram och tillbaka dansen. Jag har svårt för den typen av kärlekshistorier. Jag har sett det göra så mycket bättre. Till exempel i historien om Heiko och Vinga. Ja. Men här gör ju Margit jättebra. För nu tror ju släkten att allting är frid och fröjd. Tänker den onde är besegrad, allting är bra. Nathaniel och Ellen ger efter för sina känslor. Precis när de nästan gett efter för dem så smäller det och Ellen försvinner och är borta. Ellen blir alltså träffad av en handgranat. Mm. Men hon dör inte tydligen. Eller hon sprängs inte i bitar, utan det som vi hör att Lindelöf säger till Nathaniel är det stora svalget tog henne. Ja, då kan man fråga sig varför kastade nummer ett en handgranat som tog Ellen till det stora svalget istället för att kasta en riktig handgranat som ju faktiskt hade dödat henne. Ja, var det en handgranat? Jag tror att det stod att han hade en handgranat i handen. Ja, men vet vi att det verkligen var en riktig handgranat? Nej, alltså det var ju inte en riktig handgranat. Det var ju någonting som tog en till det stora svalget. Ja, men att Nathaniel blev ju ändå skadad. Det är det jag sitter och reflekterar lite grann över. Ja. Och så det kanske var en riktig handgranat men någonting mer som tog Ellen till det stora svalget. Handgranaten var mot Nathaniel och resten var mot Ellen. Ja, det får vi säkert reda på mer om i nästa bok. Mm. Men jag tycker det är snyggt för att jag har stört mig på Nathanaels kärlekshistoria. Och här så blir det faktiskt bekräftat att Nathaniel hade rätt. De var oroliga av en anledning. Ja. Och det är snyggt. Det måste ju vara bra för isfolket i det stora hela att det var Ellen som försvann och inte Nathaniel. Hade det varit Nathaniel så hade vi haft en helt annan historia. Ja. Mm. Och sen vi har ju det här att då har vi liksom, om vi bara sammanfattar innan det slutögonblicket. Ja. Marco som klättrar efter Gabriel, Gabriel är medvetslös. Ellen är borta i det stora svalget. Nathaniel är skadad. Tova och Hallkatla har tagit bilen någonstans. Ja. Mm, de ska hämta Ellens flaska tror jag. Road trip. Ja. Och Ian är med dem. Och de springer in i skogen. Och sedan, just det, och Marco ramlar ut över klippan. Eftersom Tengen Ondes hejduka lika såga av repet han hänger i. För att ingen jäkel från förvärlden kan passa på Marco. Nej. Nej. Marco behöver en hjälpare. Marco behöver en hjälpare. Och sen så ringer det på dörren till Linda igen. Ja, och där står då den gode Vinger som jobbar som dammsugarförsäljare. Åh, det är fint. Jag tycker om dammsugarförsäljare. De är trevliga. Med sitt säljtrick här. Mm. Dammsugare var trasig. Ni kanske var intresserade av en ny. Jag hörde att er dammsugare var trasig. Vem hörde han det av? Ja, bra fråga. Jag tror han ljuger. Men det är ju inte han. Det är ju Tengen Ronde som gör sitt Heidrich-trick. Ja, som gör det på ett otroligt snyggt sätt. Och han är inne på Lindalen. Det är inte det att han är nere i Europa, utan han är på Lindalen. Och om förra boken hade en bra cliffhanger, får jag att den här boken har en bättre cliffhanger. Jag kan nästan förlåta den för rörigheten på grund av det här enda stycket i slutet. Ja, en fråga här. Alltså, vad är Tengel Rondes plan nu? Jag tänker mig att det kommer gå jävligt dåligt för isfolket. Ja, så han vill bara hämnas i största allmänhet på... Ja, varför skulle han annars komma till Lindalen? Jag tror att nu blir det hämndbonanza. Och okay, sedan så kommer det bli kaos. Ja. Och det kommer bli intressant. Det får vi läsa om i nästa bok. Precis, bok 43. Nu är det inte många kvar. Nej, det är lite separationsångest. Men vi behöver inte ha separationsångest från det här avsnittet än, för att vi har lite svar från er. Precis. Lyssnare, så att om ni går till isfolket.se och klickar på forum så kan ni då gå in på forumet. Och där ställer vi inför varje avsnitt frågor som ni får besvara. Och ja, dagens första svar då. Frågorna vi ställde den här gången var: vad tycker du om boken? Vilken är bokens bästa ögonblick? Och vilken är din favoritkaraktär? Och varför? Ja. Vårt första svar kommer från fröken Anna-Maria. Först av allt ett stort tack för den underhållande livepodden från Göteborg. Det var jättemedryckande att lyssna. Det kändes nästan som att jag var på plats där själv. Jag skrev ganska mycket sist och kände nog att jag inte orkar skriva så mycket om bok 42, men lite synpunkter ska ni få.
Som helhet tycker jag boken är rörig med alla hopp hit och dit och alla olika karaktärer måste följa. Men det finns en del fina ögonblick också. Jag gillar fortfarande Gabriel som lillgammal berättare. Och jag önskar mest att någon ska knuffa den tjatiga ungen ut för något stup någonstans. Oops! Hoppsan! Att Rune var alrunen är jag nästan säker på att jag hade listat ut i slutet av bok 41. Åtminstone som jag minns det. Jag tycker om hans berättelse med undantag av inledningen i Edens lustgård och alla ovidkommande bipersoner. Och nej Rune, även om du gillar att bli avbruten av Jonathan så tycker inte jag som läsare om hans onödiga inhopp. Jag är lite nyfiken på hur många vanliga norrmän som hade besökt Sri Lanka i slutet av 50-talet. Det verkar ganska osannolikt. När vi däremot kommer in på Alrunas upplevelser av Tengil Nundans ättlingar blir det genast mer spännande. Sedan blir det tjatigt med alla demoner, frambesvärjande av Tarangais andar och övrig planläggning. Mängden hjälpare på isfolkets sida förtar hela stämningen i historien. Det är också själva jakten mot isfolkets dal ganska platt. Så fort det blir lite pirrigt kommer stormdemonen och blåser bort alla otäckningar. Och varför måste alla skurkar vara så korkade? Tengil Nunde är mest fånig när han i tanken måste gå igenom alla drabbade igen. Vi har hört om dem i förra boken och det blir bara en tröttsam upprepning när Tengil Nunde ska ligga och mysa över hur onda de är. Men på sista sidan blir jag ändå verkligt läskig när Per-Olof Winger avslöjar sina smutsgula ögonspringor. Då ryser jag. Favorithändelse. Runes berättelse från att han kom i Teinosukkes händer tills han blev människa. Fast vad jag inte begriper är på vilket sätt han skyddade Jonathan mot Tengil Nunde. Tengil Nunde i Heidrichs kropp ser ju till att Rune blir skjuten så fort han träffar på Jonathan. Och sen är det fritt fram och tortera. Det var ju snarare nazisterna som Rune skyddade mot. Favoritkaraktär, Ian Moran. Jag tycker han verkar vara en bra sympatisk man som jag ser fram emot att höra mer om. Läste på lite om asbest och cancer och förstod att det var ganska sent som han tog läkarnas varningar på allvar. Så sent som 1982 förbjöds asbest helt i Sverige och 1960 kan inte kunskapen om det varit särskilt stor. Tack än en gång för er härliga podd. Tack fröken Anna-Maria. Tack så mycket. Och nästa svar kommer från Nolau som säger: måste hålla med om att livepodden var jätterolig att lyssna på. Kul med inpassen från publiken och ni två gjorde strålande jobb som rådde oss igenom den enormt faktaspäckade boken. Nu till denna bok. Jag har tagit för vana att titta vad jag skrev om böckerna när jag läste dem första gången. Jag är oftast överens med mig själv. Det är jag även nu. Så här skrev jag 2006. En femma är alltså betyget jag gav boken då. En femma. Läste ut boken igår men hade ändå svårt att komma ihåg vad den handlade om. Det kändes som att jag läste och läste men inte kom någonstans i den. Delen med Tengil Nunde i höghuset blev jag förvirrad av. Ja, det var väl ungefär den känslan jag hade nu också. Den kändes väldigt lång på något vis och ganska medelmåttig. Lite lagom spännande. Inga riktiga höjdpunkter men inga rejäla bottennapp heller. Först den delen som egentligen hör till Månas fjäll är ganska bra ändå. Runes historia är spännande men som någon hade kommenterat i förra podden hade Alunans historia kunnat berättas på ett helt annat sätt utan att han hade behövt bli mänsklig. Ett väsen som varken är gott eller ont är betydligt mer intressant än en blyg och bortkommen man som saknar några fingrar. Alunans magi känns tyvärr lika ologisk som förfädernas ibland. Alderna kunde alltså göra så att Tengil Nunde stannade i dalen i jättemånga år och sätta sjukdomar på folk, de där störiga busar drabbade för dalen, hatar dem, hej buskis. Men den kunde inte göra så att till exempel Kolgrim inte vill ha den. Har jag missat något här? Demonerna är ett stort minus. Jag tyckte den genomgången var supertrist. Och så tycker jag hela vänder till mig om grejen som förfäderna gjordes kändes lite tillgjord. Varför måste de dela upp vem som bestämmer över vad? Senare i boken kunde ju Tova bestämma att hon ville hjälpa Palkatla och så dök Palkatla upp. Var det tvungna att vända sig till Sol först? Vad gör förfäderna när de inte hjälper sina efterkommande? Det är tydligen jättejobbigt att bli tillkallad i onödan. Det berättar ju Sol för någon ättling för att de inte skulle ropa varg. Förfäderna har ju så himla följt upp med att bara döda. Det känns som om vissa delar av upplägget bara är inslängda för att isfolket ska verka som de har koll på läget. Ni och ni får gå in i ett särskilt rum för ni är så bra på krig. Jag känner mig så skeptisk. Delen om när de utvalda ska tas till dalen är också okej. Det är lite spännande ändå. Men jag håller med om att det känns tjatigt att de elaka är så korkade. Historien om Morahan är trist till han träffar isfolket. Han verkar dock väldigt sympatisk. I delen om höghuset ballar det ut totalt.
Tengilnonde sitter i något höghus och sprider dålig lukt omkring sig. Vad är det som händer? Varför i helvete tror Ellen att de lyckats fördriva honom? Hon är ändå framställd som en smart kvinna. Inte skulle väl Tengilnonde vänta i flera hundra år på att få vakna och sen ta över världen och sen bara känna, nej, jag vill hellre sova. Jag orkar inte. Favoritkaraktär? Tova, eftersom hon är en så farkstark karaktär. Bokens bästa ögonblick? När Nathaniels förutsägelse slår in. För att det är så hemskt och för att det trots allt var väldigt djupt planerat. Övriga frågor. Marco frågar Rune om han tror att Tengilnonde vet vem han är. Rune säger att han nog inte vet vem han är. Men efter deras möte i eten över Dara Oro, stavning jag lyssnar på ljudbok, så vet han nog ungefär hur Marco ser ut. Marco var ju Gando, men hade Rune någon form av fräsligt utseende. Och sist, Tengilnonde är väl ingen vampyr som måste släppas in av någon. Om man kan inte en annan människas kropp oombedd måste väl ett hus vara ännu lättare. Och nästa svar kommer från Silje Angripsdatter som tycker om boken långt från den bästa boken i serien, men den är tidvis spännande. Den gapar över lite väl mycket, från Edens luskor till modern tid, men Runes historia är ganska intressant och då Ellen, Ian och Rickard jagar Tengilnonde i höghuset går det nästan kallt ut för ryggen på mig. Här är en onde stamfaden verkligen skrämmande. Men varför i all världen framställs han som så otroligt dum och korkad? Och det här med nummer ett, nummer två och så vidare skakar på huvudet. Ondskan borde vara mer intelligent för att verkligen vara farlig. Bokens bästa ögonblick är då Sol läser från Siljes dagbok. Det gör en lite nostalgisk tillbakablick till de första böckerna. Som jag fortfarande tycker är de två bästa i hela serien. Hörde på en liten bit uppläsning från Trollbunden på YouTube efter förra podden. Och då slog det mig hur fantastiskt mycket bättre skriven den boken är. Här. Ja, nu fick jag problem med norskan igen. Ett annat fint ögonblick är då Lindelo kommer för att passa på den sovande Nathaniel. Vilken är din favoritkaraktär och varför? Ian Moran, han är en sympatisk man som jag gärna ville se mer av. Och Lindelo, att han har tillbringat så mycket tid med honom de senaste månaderna. Härligt att möta honom igen. Jag vill också inflika att Silje Angripsdatter skriver ju fantastiska fanfiction som finns på forumet om stora delar av Lindelos liv och familj. Så de får ni jättegärna gå in och läsa. Ja, tilläggskommentar från Silje. Här får vi förklaringen på varför Havgrim hade fått en liten bit av Alrunan. Arv hade nämligen på sin tid fått den av Daniel och sen gett den i gåva till sonen. Nog tycker jag att det är lite konstigt att av arv som hade fått den av Daniel, det hade varit lite mer naturligt om Daniel hade gett den till Wendel som han bevisligen hade en del kontakt med. Det står att Kira tycker om att gå igenom färden i grottorna på nytt och att hon klarar den med glans. Fast hon nästan fick sätta livet till flera gånger så vet jag inte heller om man skulle kalla det med glans. Och jag kan inte riktigt tro på att hon hade lust att uppleva de förfärliga situationerna igen. Mm. Varför är stackars fine Lindelo dömd till att skrämma folk till döds som man visar sig, medan Halkattla kan gå runt och flörta med alla unga män hon ser? Hon säger också till Tova att hon kan välja om hon vill visa sig eller inte. Ja, den här gången så dog inte folk heller när Lindelo visade upp sig. Nej. Jag har alltid undrat varför inte svartänglarna kunde ha skapat Rune med alla lemmar i behåll. Ja. För om det nu är absolut nödvändigt att göra honom till ett mänskligt väsen så ge honom fingrar och tår. Borde inte Lucifer som ska vara en så god kraft kunna fixa det? Och tack för livepodden. Jätteroligt att höra. Det var lite svårt att höra åskådarna ibland. Ja, vi försökte åtgärda det men vi visste att det skulle bli svårt. Mm. Det blev i längden väldigt jobbigt att be alla komma fram hela tiden och folk glömde bort det och så vidare. Men vi försökte. Mm. Bra jobb allesamman och självfallet allra mest Dan och Anna. Wee, tack så mycket. Tack så mycket. Nästa svar kom från Heike som skriver: jag har svårt att minnas vilken bok som är vilken av slutstidsböckerna. Så jag minns först inte vilken just detta är. Efteråt kan jag dock säga att den inte är bland det bästa. Det blir lite hoppigt och hackigt med alla turer och jag har svårt att uppbåda intresse för karaktärerna. Slutet höjer dock hela boken. Det är så spännande med alla cliffhangers. Riktigt snyggt skrivet av Margit. Bokens bästa ögonblick. Hela Runes historia. Det är så sorgligt. Rune bara ligger där i Eden och torkar utan någon bryr sig om honom. Sedan hamnar han som ena plågan den efter den andra. Jag vill ta hand om Rune.
En rolig scen är när Mark är på café. Och jag citerar från sidan 173. Marco var med dem och han vågade visa sig ute bland folk. Nu var ju skinndräkten ett utmärkt kamouflage och han hade behållit hjälmen på för att dölja det ramsvarta håret och så mycket som möjligt av ansiktet. Heike säger, undra vad som drar mest uppmärksamhet till sig. En snygg kille på ett café eller en man i skinnställ och hjälm inomhus? Favoritkaraktär? Rune. Jag gillar Mark också för äntligen är han lite mer mänsklig. Ian Morahans saga hade kunnat vara gripande, men jag har svårt att intressera mig för hans öde just nu. Det är äntligen tid för den stora kampen mot Tengil Nunde, en kamp som varit på gång ända sedan första boken. Och då tas hälften av sidorna upp av en vanlig sjukling. Det är synd, för jag tror att Morahan hade kunnat bli en riktigt bra karaktär om han kommit in i en tidigare bok. Övriga tankar. Tengil Nunde blir mer och mer löjlig för varje gång han dyker upp. Den här gången är det flygplan som man tycker är läskiga. Och jag citerar från sidan 13. Dock hade dalen ibland andra gäster som man inte förstod och därför absolut inte tyckte om. Några enstaka gånger hade det kommit stora fågelliknande saker över hans dal. Det hade bråkat förskräckligt, så det skrällt och skakat i hans öron. Och de var så hiskligt stora att han hade börjat bli nervös. Och det värsta var att han en gång sett människor in i dessa mekaniska monster. Tengil Nunde förstod inte, och han hatade att inte förstå. Heike säger vidare, varför har Jonathan en lång utläggning om vad en Dagobah är? Det är helt irrelevant, särskilt natt som den här då tiden knappt räcker till. Att Sol älskar Hanna har vi vetat sedan första boken, men jag tycker hennes fascination är lite överdriven. Det räcker med att hon hör namnet Hanna så bryter hon den hänförda suckar om hur underbar Hanna var. Varje gång någon talar om Hanna så tjuter Sol, åh, Hanna var fantastisk! Stilla könet, kvinna! Heike säger vidare, jag gillar inte alls det här med nummer 1, nummer 2 och så vidare. Det känns som det är björnligan som jagar de utvalda. Inte eller förstår jag varför det måste ha så övertydligt obildat språk. Det blir bara löjligt och inger ingen skräck alls. Isfolket har så himla många användbara egenskaper i släkten. Men när jag ska skänka något till de utvalda som kan hjälpa med kampen så skänker det släktkärlek. Borde inte alla de utvalda redan ha det med tanke på att de tillhör isfolket? Hade inte varit mer hjälp att få helande händer, förmågan att känna folks sinnesstämningar, manande eller någonting annat? För övrigt är tre av gåvorna de får nästan likadana. De olika grupperna kanske skulle snacka ihop sig lite först. Och jag citerar från sidan 131. Men för den skull behöver ni inte skrika på hjälp hela tiden, sa Sol med ett snett leende. Det finns något som heter vargen kommer också. Vi kan tröttna på att komma vid minsta fara och därmed utebli när ni verkligen behöver oss. Slutcitat. Heike säger, isfolk har förberett sig i flera hundra år för att ta upp kampen mot Tengil Nunde. Så det känns lite småsnålt av Anna att tröttna och vägra komma bara för att visa en poäng. Det är väl inte riktigt läge för det just nu. De fem utvalda får varsin flaska med det klara vattnet. Shira säger att det är bättre än att hon har vattnet eftersom hon är slut på den flaska redan, som hon hade redan. Och inte kan få någon mer flaska att slösa bort. Jag tycker det är ett dumt resonemang. Det är inte som att gått och skålsupit med vattnet eller så. Hon har ju bara använt det där det verkligen behövs för att andarna, så att andarna inte vågar ge henne vattnet nu är rädd för att man ska slösa bort det. Antagligen hade Shira varit lite mer sparsam med vattnet nu än dags för kamp. I skrivet ska de levande människorna släpa på flaskorna, de som är utsatta för fara från alla möjliga håll. Smart. Ja, jag funderar lite över, med tanke på det här med björnligan, alltså hur rekryteringsprocessen såg ut. För det verkar ju som att Tengil den onde har gett nummer 1 i uppdrag att hitta medhjälpare. Och han verkar inte haft så lång tid på sig att göra det, för han har bara hittat 12 norska gatubusar, eller? Någonting sånt där. Ja, jag får lite vibrationer av Christer Pettersson och hans bekantskapskrets från min andra podd, Palmemordet. Men skulle det inte varit bättre om det hade varit liksom mäktiga svartmagiker och liknande? Alltså, det måste ju finnas kompetenta personer som skulle ha svarat på det här. Men vi kanske får, när vi lär känna nummer 1 lite mer, så kanske vi får lära oss hans begränsningar i att hitta medhjälpare. Ja, men hoppas vi får en förklaring för det här, för det känns lite konstigt som du säger. Det sista svaret kommer från Akasha.
Vad tycker du om boken? Jag gillar boken. Den är innehållsrik och underhållande. Den känns rätt lång och som det är flera stories i en. Första halvan som är Demonernas fjäll 2 är bäst. Men resten är också bra, förutom höghusscenen. Underhållning hela vägen. Många verkar störa sig på björnbusarna nummer 1, 2, 3 och så vidare. Men jag har inga problem med dem. Jag tycker det är lite kul med numreringen faktiskt. Jag hade gärna sett att Bört hade fått mer utrymme. Vilket är bokens bästa ögonblick? Runes berättelse om sitt liv. Otroligt intressant och även sorgligt. Men jag fattar verkligen inte varför Svartänglar gjorde honom till människa. Han var så oerhört mäktig som rot, men som människa har han knappt någon personlighet alls, förutom att han är så blyg och obekväm med sig själv att det blir plågsamt att läsa. Han verkar också mycket svagare magiskt sett som människa. Vad var poängen med att stjäla lille Nathaniels älsklingsleksak och ge honom och resten av familjen trauma för livet med den hemska upplevelsen när de omskapade Rune? Och dessutom ger Rune ett obekvämt liv med att bli jätteful, ensam i sin art och dessutom stympad. Svartänglar borde väl ha så mycket makt att de kunde göra dem snygg och hel från början. Och då måste jag inflika med var 17 i Rune någonstans. Ja, i boken. Ja. Ingen aning. Han sitter kanske och typ rullar... Han har kanske inga tummar. Jag vet inte var Rune är. Jag ska inte han följa med? Nej. Jag tycker han är ju fullständigt fysisk. Så att... Ja, han har ju högsta råd. Så han kanske sitter med Tagenor och Dida i rådslag och rådslår om saker. Högsta rådet, möte nummer 157. Ja, vad har vi på dagordningen? Jag fortsätter med Akashas kommentar. Episoden i höghuset känns också väldigt rörig och märklig. Vad gör Tengelronde där egentligen? Och Ellen, give me a break. Vill ni ha en bit bröd kanske? Men seriöst, och så himla märkligt att alla tror att Tengelronde är oskadliggjord. Seriöst, ni har kämpat mot honom 800 år. Tror ni verkligen att ont krut förgår så lätt? Vilken är din favoritkaraktär och varför? Tova är en klar favorit. Hon känns som någon jag skulle vilja ha som kompis. Tänk vad roligt man ska kunna ha med henne och hennes galna trollkonster. Stört skönt när hon skrämmer skurkkvinnan. Jag är inne på Tova med att förvandla sig till ett ruttet skräckväsen. Morahan är ju klart sympatisk och även han har ju tydligen isfolkets fantastiska språkbegåvning. Lite overkligt att han talar och förstår all norska när han bara lärde sig lite norska i barndomen. Mm. Jag gillar hans karaktär och känner verkligen för honom. Tengil den onde, oslagbart att han går in i kroppen hos en dammsugarförsäljare. Visst är Tengil den onde oftast rätt löjlig, men jag köper det. Ondska är en defekt, en störning. Och onda människor har oftast ingen som helst självdistans eller självironi. Och då blir man lätt löjlig. Stora egon är pinsamma och löjliga. Återigen, tack för en rolig podd. Det var kul med liveinspelningen, dock var publikens ljud lite svårt att höra ibland. Men vi ska fundera på om vi kan komma på någon lösning till det till nästa gång. För att om allting går rätt så kommer vi att podda sista boken i Häxmästaren nästa påsk. Mm-hmm. Alltså 2018. Så håll tummarna för det. Då ska vi komma på något ännu bättre sätt så att alla hörs jättebra. Ja, min första plan är bara att vara hårdare med att tvinga folk att komma fram. Ja, jag tror det är min plan också. Eller ha någon som går runt med mikrofon, men det skulle bli svårt att klippa ihop sen. Ja, eller någonting med kattungar. Jag kan nog komma på någonting. Okej. Okay. Mm. Ingen som har klagat på tutorna än, det förvånar mig. Det är bra. Vi tyckte om tutorna. Tutorna får stanna till nästa år. Ja, ska du ta första fel och missen? Ja, precis. Och det är Heike som säger följande. På sidan 129 säger Tula att Marco inte kan använda sina svartängelskrafter i Isfolkets dal. Han ska enbart vara människa eftersom han är värdelös som svartängel i dalen. På sidan 131 pratar Tengeln god om Nathaniels krafter och då nämner han svartänglarnas påbrå som någonting positivt i jakten på ondskans vatten. Varför får Nathaniel vara ängel men inte Marco? Jag tror att det är en tröskel där att man, alltså har man för mycket svartängels kraft så försvinner all. Men har man bara lite grann som Nathaniel då klarar man sig fortfarande. Mm. Ja, men det verkar vara det som konversationen går i den här forumtråden, att det är lite utspätt, så att då är det okej att Nathaniel har lite svartängel på brå. Sen kommer Heike igen här med. Den unge Tangil vill ha alrunan, men verkar inte kunna bestämma sig om huruvida det är bra att stjäla den eller inte. Rune berättar på sid 30. Dessutom vore jag värdelös om jag blev stulen. Så till slut gav Tangil upp och väntade till min herre måste sälja mig innan han dog. På sid 32. Tangil fann mig och stal mig. Sid 48. Han försökte lura min husbonde, försökte sig på lönnmord, försökte stjäla mig. Sid 52. Och mycket riktigt, det var alrunan han ville ha. Han visste att man måste äga den, alltså ha köpt den, annars verkade den inte. Okej, jag är förvirrad. Jag är jätteförvirrad.
Det var allt, va? Det var allt. Alltså det är ju förvirrande. Nej. Hippies... Nej, ja. Men jag försöker reda lite grann det här med stjäla och köpa. Jag skulle säga det att, precis som hippiesbran säger, man kan ju stjäla även om man köper. Man är inte rätt med att äga det fast man köper. Att man försöker tvingas till ett köp. Ja. På så vis. Men just att Tangil Tengelunde alltså pendlar med att köpa och vilja stjäla fast han vet att man måste ha köpt den, för annars verkar den inte jättekonstigt. Men jag tänker skylla det på att Tengelunde är en rätt korkad människa faktiskt. Ja, det är han ju onekligen. Silje Arnhemstadter hittade till fel. Och det reagerade också på när jag läste. För Marco är plötsligt drabbad. För de säger så här, men ni två är drabbade. Och en av dem som syftas är Marco. Va? Vad händer? Ja, Marco är inte en drabbad. Han har inte varit en drabbad, han har inte varit utvald. Hans enda grej som jag fått tryckt ner i halsen på honom här är Lucifers son. Han har inga speciella förmågor från isfolksidan. Nej. Det är jättekonstigt. Ja, jag är beredd att notera det som ett slarvfel. Det är faktiskt ett stort fel. Ja, och nu har ju då min kära hustru kommit igång ordentligt med sina negreflektioner. Så att jag tänkte att vi skulle ta dem också. Först går hon lös på Jonathan då, men vi har redan pratat om Jonathan. Hon avslutar med, återigen dyker Margits semesterminnen upp lite då och då i böckerna. Sid 44. Vänta ett ögonblick, sa Nathaniel. Du sa att han var nära döden två gånger. När var den andra gången? De pratar om Tengen Ondes väg genom grottorna. För det första är det ju jättefusk att han kunde blåsa i sin magiska flöjt så han slapp dö hela tiden. Hittar man bara en likadan så är det ju bara att spankulera in i grottan, claim att man är ond och blåsa i flöjten när det går dåligt. Första gången han blåste var då han kämpade mot de fyra andarna. Men när var nästa? Ja, så kom det en spoiler! Men hon spekulerade i när det var då. Så här, vi måste gå vidare till nästa, det var alldeles för spoiligt. Sid 56. Två gånger i Isfolkets dal. Först för att få en ättling efter sig och sen för att få någon som kunde följa honom på hans erövringståg ut i världen och vara hans slav. Denna andra gång ville han försäkra sig om att avkomman hade den rätta inställningen. Så han gav sig på sin egen sondotter. Nu vill jag inte riva upp dina sår, Dida, så vi hoppar över det nidingsdådet han utförde mot dig. Too late. Smidigt, Rune. Smidigt. Jätteosmidigt. Sid 99. Vad har du egentligen gjort med ditt liv, Ian Morahan? Han hade alltid varit en ensam varg och trivs relativt bra med det. Charmig särskrivning. För han är verkligen en ensam varg och inte en ensam varg. Sid 101. Åh, det var så många. De som skulle ha varit hans slavar och som helt fräckt vänt honom ryggen. Sieglake, Jahas och Estrid, de idiotiska clownerna. Fanns det något som hette clown på Tengelrondes tid? Nej. Nej. Sid 122. Men varför gör människor så? Rasera grunden för sig själva för all existens. Nathaniel suckade. Varje generation tänker på sig självt, korttänkt, för pengars skull eller för bekvämlighet. Vi ska ha det så lättvindigt som möjligt. Därför finner man upp finurliga hjälpmedel i farliga ämnen. Som snabbverkande tvättmedel som man slipper anstränga sig. Eller sprayflaskor av samma orsak. Eller toalettpapper med hjärtan och jultomtar på. Tack för den moralkakan, jag ska aldrig tvätta igen. Sid 148. Där satt de tre gamlingarna. Fotfolket hade rapporterat att allt var stilla där. Det låter som att Tengelrond har tagit hjälp av turtlesmuppar som fotsoldater. Jag kan bara se de där svartlila snubbarna smyga omkring utanför Lindaled med en stor vit fot målet på bröstet. Sid 167. Jag är ingen riktig ängel. Jag har bara svartänglars blod i ådrorna. Det är stor skillnad. Förresten ingick det i min uppfostran att kunna allt mänskligt. I ådrorna, jaha. Men var skulle det annars vara? Jag har bara svartänglars blod i gommen. Jag har bara svartänglars blod i linsvätskan. Ja, det här är alltså då Fanja, min hustru, som har skrivit också. Det sista förslaget är, jag har bara svartänglars blod i kuken. Och kom. Marco uppfostrar kunna allt mänskligt. Innebär det att han kan dansa macarena, äta sitt eget snor och svära utav bara helvete då han slår stortån i sänggaven.
Han blev utbildad i allt det liksom. Bäst utbildning. Ja, sen var jag tvungen att illustrera hur Marco betedde sig där, men det kan jag hoppa över. Ja, jag tror det var dem. Ja. Ja. Då har vi gått igenom hela lugnet före stormen, eller lugnet efter stormen som vi säger. Vi har gått igenom det, men vi har en iTunes-recension också. Ja! Den ger oss 5 stjärnor på iTunes, och det tackar vi för. Den är från Skeo 1965. Ni har hela tiden blivit bättre och bättre. Längtar hela tiden efter nya avsnitt. Heja! Åh, tack så mycket. Tack för det. Och vill ni lämna iTunes-recensioner ifall ni lyssnar på den här podden på en Apple-plattform, så blir vi väldigt tacksamma för. iTunes-recensioner gör att fler personer lägger märke till podden. Man kommer högre upp på sökningarna på Apple-prylar. Så att, gör gärna det. Precis, om det är så att ni inte vet hur man lämnar en iTunes-recension, så har Dan gjort en väldigt pedagogisk och fin video som vi postar ut på vår Facebook-sida lite då och då. Sagan om Isfolket-podden. Så gå jättegärna in där och klicka på Dans video, och så kan ni få reda på exakt hur man gör. Ja, vi finns på YouTube också. Ni får gärna gå in och prenumerera på Margit Sandemo SE heter kanalen. Den innehåller inte bara Isfolkspodden utan även lite andra grejer, bland annat en bit Isfolksteater. Woho! Är vi klara då? Ja, men först, eller nej, först vill vi tacka alla som stöttar oss på Patreon. För det, ja! Vi har ju en Patreon-sida där man jättegärna får gå in och skänka pengar till oss. Och det, det får man jättegärna göra, för att jag och Dan gör ju det här för att vi tycker det är roligast i världshistorien. Men vi planerar för att fortsätta med både Häxmässan och Ljusets rike. Men för att och Svarta riddarna. Och Svarta riddarna och historien om en fjälldal och allt möjligt. Men för att hinna med detta så hade det varit jättesnällt om ni hade velat sponsra med lite pengar, så att både jag och Dan kan lägga så mycket tid som möjligt på podden. Och vi har väldigt många som stöttar oss på Patreon redan, och vi vill tacka Karin Simonsen, Hanna Naversjö, Belmina Kosha, Alba Lundström Ramirez, Cecilia Hellstrand, Nolau, Jenna Larsson Rydhammer, I.V.A. Karlström, Maria Andersson, Birgitta Hedberg, Jess, Marita Vio, Blodshämnd, Petronella Thorén, Rebecka Lundqvist, Sinsia från Nor och Lone Norefors. Stort tack till er för att ni stöttar oss på Patreon och så till att vi kan fortsätta med någonting av vad vi tycker är allra roligast i världen. Nämligen att podda om Sagan om Isfolket och alla Margits böcker. Stort tack! Tack så jättemycket för det. Mm. Och till nästa gång, Dan, vad kan vi hitta mer av dig? Ja, jag finns ju på Twitter som Dan Horning, där jag försöker prata om alla mina projekt. Och jag finns på YouTube som Dan Horning också, där jag gör en videoblogg i år, där jag försöker videoblogga någonting varje dag. Var kan lyssnarna hitta mer av dig, Anna? Jag finns också på Twitter som Anna Seras, och där twittrar jag just nu om att jag har börjat träna lite grann. Så där får ni jättegärna gå in och följa mig och peppa mig lite grann i när jag försöker springa lite grann då och då. Sen har jag även en Facebook-sida som heter Setsuna Seras, där jag skriver om lite allt möjligt och postar roliga länkar. Och jag har ju även en blogg som heter setsunaseras.blogspot.se. Och där skriver jag om allt möjligt. Just nu skriver jag om min resa till Japan som jag var på för några veckor sedan. Jag skriver om feminism och antirasism. Och går ni in och följer mig på Facebook så kommer ni inte missa en enda bloggpost på mig. Så gå jättegärna in och följ mig på Facebook, Anna Seras. Eller Setsuna Seras. Och följ gärna min blogg också, setsunaseras.blogspot.se. Jag har en sak att tillägga också. Jag har lagt märke till att många av ni, er isfolklyssnare, har börjat lyssna på Seriemördarpodden, som är en av mina andra 8 podcasts. Yay! Och det är jätteroligt, för att ni är så himla engagerade jämfört med Seriemördarpodden-lyssnarna i allmänhet. Så att nu har det blivit lite fart på Seriemördarpodden, trots att det finns 100 gånger fler lyssnare på den podden. Wow! Så märks det när isfolkslyssnarna kommer dit. Så att, hör gärna av er om ni börjar lyssna på den. Mm. Jag gör även en podd om Palmemordet, och igår tillbringade jag hela dagen med att intervjua en av de duktigaste journalisterna som har följt Palmemordet sedan det hände då 1986. Så att det kommer resultera i ett antal avsnitt av Palmemordet som jag tror blir de bästa avsnitten hittills. Wow, det är jättebra. Men ja, det finns en del avsnitt där, så att det är ett stort mysterium.
Nu måste vi nog sluta. Ja, så får vi höras i nästa bok då vi tar oss an en glimt av ömhet. Oh. Det låter väldigt... Ömt. Väldigt ömt. Väldigt fint. Vi får se om det är en fin bok. Jag tror den är fin. Mm-mm. Ha det bra tills dess. Nej, jag kom på en till sak. Va? En till sak? Jag vill tacka Erika för våra fina alrunemössor. Ja, det måste vi säga. Erika är en fantastisk lyssnare som frågade oss väldigt snällt om vi ville ha mössor med en alruna på. Och nu har vi mössor med en alruna på. Tack ja, för det. Tack så jättemycket. De är så fina och vi kommer posta upp, jag kommer posta upp en bild på Facebook om min mössa alldeles strax. Dan har lagt upp en jättebra video där han visar dem också. Men tack så jättemycket Erika. Det är därför jag säger att Isfolkspodden har fantastiska lyssnare och en av de bästa fanskarna jag någonsin varit med om. Och i juli blir det Isfolkspicknick på Brösarps backar. Och för att få mer om det så måste ni gå till Sagan om Isfolket-föreningen på Facebook. Mm-mm. Precis, och vill ni höra lite mer om vad Sagan om Isfolket-föreningen är så kan ni gärna gå in och lyssna på vårt förra avsnitt i Månas fjäll där Julia som är vice ordförande berättar om Isfolksföreningen. Så gå in och gör't. Det finns massa roliga saker som kommer hända i år. Hej. Nu säger vi hej då. Okej. Ha det bra. Hej då. Thank you.